Göran Jogi Breisner, inte så välkänd längre i Sverige. Jo, vi är visst, men du har varit 17 år med det brittiska landslaget. Det stämmer, jag, jag har varit förbundskapten för det brittiska laget sedan 1999. och Jag flyttade hemifrån Sverige 1975, så det är ett tag sedan. Så, eh, om jag inte är så välkänd och folk känner inte igen mitt ansikte så beror det på att jag har varit borta för länge. Jag ska presentera titeln på dig också, för att du är numera tillbaks hos oss svenskar, eller hur? Ja, och det ser jag väldigt mycket fram emot. Det är jätteskoj. Det är vår svenska olympiska kommitté som har engagerat dig som Olympic High Performance Manager. Vilken fin tit titel! Ja, det, det är alltid bra att ha titlar men det betyder inte så mycket utan det är mycket mer arbetet som man jobbar med som är det viktigaste. Jo, jag har följt ridsporten i Sverige hela tiden. Från, det är ju lätt nu för tiden med eh, television och eh, social media och fälttävlanslaget har jag ju sett då när vi har varit på olika tävlingar men även när vi åker till platser som Arken och jag åker till Hicksted och sådana där platser och vid olympiader och världsmästerskap så är ju banhoppning och då syren med också så jag har lyckats hålla ett ganska så nära öga på dem också. Hur ser du nu på framtiden för svensk ridsport om vi tittar på alla grenarna? Vad ska vi sikta på till Tokyo? Ja, alltså, hela, det är en fråga som man ofta får som förbundskapten vad man ska sikta på och vad som är möjligheter och sådana där. Och när du jobbar med lag så är du koncentrerad hela tiden på eh, hur de performar, hur de eh, ja, tävla och vad du kan göra för att få lagen bättre. Och får du dem tillräckligt bra så kommer medaljerna av sig själv. Svensk ridsport har ju faktiskt fått medalj av alla olympiader sedan i Aten. Sara Algotsson fick silvermedalj i London och innan dess så var det ju Rolf-Göran Bengtsson och laget fick ju medalj i Aten och med Peder nu i Rio. Så det är ju en bra tradition och bra sväng på det. Jag tycker att de, när du tittar på banhoppningslaget så ser det väldigt starkt ut och de har ju bra hästar och rider väldigt väldigt trevligt och bra. Och dressyren verkar ju att de är ja, lite grann på väg upp och Valego eh, har ju nu blivit pensionerade. Har du en sån där bra häst så hjälper du hela laget och det gör ju att engelsmän antagligen kommer vara lite grann svagare. Och, men tyskarna och holländarna är ju alltid starka i dressyr men ja, där är fortfarande en fight för en, en lag medalj i dressyren och det är ju lång tid, mycket kan hända på fyra år. Fälttävlan är ju lite grann mer av en sport som går upp och ner. Fälttävlanslaget hade ju väldigt bra resultat när EM var i Malmö 2013. Sen har det gått lite neråt från den men igen, det är saker och ting som förhoppningsvis man kan vända runt och få ihop ett bra lag. Vi behöver hästmaterialet. Utan att vi har de bästa hästarna möjliga för de bästa ryttarna så kommer det inte gå. Jag tror att de svenska ryttarna i alla tre grenarna är väldigt duktiga och är av världselit. Men de behöver ha de rätta hästarna. Så mycket beror ju på att hitta de hästarna, sköta om de som äger de hästarna så att de fortsätter att stödja oss med de hästarna så vi kan få fram de, de bästa möjliga lagen till Tokyo. Men det är fyra år och fyra år är långt i ett hästliv så att mycket kan hända innan dess. Då måste jag ställa frågan. Har SOK sett till att du är säkrad över Tokyo? Vi har fortfarande planer och ingenting har blivit, om man säger så, skrivit på den dotted line. Men förhoppningsvis så fortsätter det och vi kan sätta ihop ett program och om det har fungerat rätt så hoppas jag ju att rollen och hela proceduren sitter så pass säkert så att när du kommer in till 2020, det olympiska året, så är allting i plats och förbundskaptenerna kan köra på det och min roll blir ännu mer i bakgrunden att de bara liksom lite grann rådgivning här och där. Men allt sånt här är ju lagarbete och det är ju att få folk till att jobba ihop och få folk att tänka på rätt sätt och alla gå säga. Och vi har haft två stycken mycket bra möten här med de tre förbundskaptenerna. Jag känner mig väldigt confident i hur saker och ting är för tillfället. Men det är väldigt, väldigt tidiga dagar fortfarande och mycket som måste sättas i plats. De människorna som jag träffats med, de tre förbundskaptenerna, har gjort att jag har blivit ännu mer spårad av att ja, jag tycker det ska vara roligt. Det är många oskrivna blad än så länge men förhoppningsvis så kan vi göra en skillnad och vi kan fortsätta en bra framgångsrik tradition i svensk ridsport. E Tack j och välkommen tillbaka till Sverige. Tack så mycket.